gorgeous hamburger. Yeah. Här är en ny butik ju. Ja, för när den där går sönder, då går den här ner. När den där går sönder, då går den här upp. Det är smart det. Ja, men inte konstigt också. Man blir lite förvånad. Ja. Det. Blommorna gjorde att det såg ut som det var en ny butik här. Men det var inte det. Så är det stängt här. Ja, det var stängt där. Pappa, kan du kolla på tiger? Vill du gå på tiger? Okej. Ska vi in här och fråga då? Kolla. Nej.